Det utrop på C20. Ja. Det är inte bra när det regnar. Vi går till Norma Sorg. Vi går till T-Shirt-travel? Ja. Så där den ordinary travel will be here in 3 minutes. Varför vill man inte åka med den här? Hissen mellan biljetthallen och gatuplan är avstängd på grund av tekniskt fel. Dessvärre hänvisas till närliggande eller angränsande stationer. Nej. Ska vi byta tillbaka lite B19? Nej, vi... Nej, jag tycker den här var... Den är bättre istället. Nej, jag tar den. Jag är inte för. Vi byter sen i kanske... Jag skulle vilja byta Styrmansgatan. Märsta gubben. Erik blir med i filmen som vanligt. Sådär. Med buss 74? Nej, inte buss 74. Jo, gå ut och byt en bil. Va?
Storbritanniens bil eller engelsk bil? England bil. Alltså jag är bra. Hur säger man? Engelsk bil. English car. Tusen är det där? Det är den året då? Ja. Fan, är det där en B19? Men det är ju B19 här. Den där ser ut som något annat, tror jag. Det där är en A1. Ganska snygg. Det där är ju en A1 då. Det där är ingen B19. Ja. How do you längst bak. Nej, det där är ju samma där. Det där är buss 74. Ja, det kommer du till Malmköping fortfarande. Okej, jag kanske kommer. Ska vi byta här? Ja, det regnar idag. Vi byter i Norrmalms stor. Jag orkar inte byta här. Det, vädret är för dåligt. Nej, du måste byta i parken. Vad är parken? Kommer Årstaberg. Nej, X1. Nej, A1. Vadå A1? A1 är ju så. A slash B19, A kommer Årstaberg. Men det skulle fan vara jättetrevligt. Så det längst fram i Uppsala centralen. Nej, Södertälje. Uppsala. Tänk vad nice det skulle vara. Kolla hur det här ser ut. 29-00, kolla. Den går ner så här. Nej, men den där är borta. De har ju målat om den. Det var länge sedan. Eller hur länge... Hur gammal är videon? Jag vet inte riktigt. Du kan fråga Ogge, för det är han som har tagit bilden. Eller det är han som kollar på videon i alla fall. Vi har antar att man har tagit bort den här linjen. Nej, inte i min film. Då kör de om folk. Så att det inte kommer Joker och klottra på de här tågen. Joker vågar inte det. Det fick på att ta. Nej, jag tror inte Joker skulle klottra på de här tågen. Spottning på bjuden. Man får inte spotta så här. Nej, spottning på bjuden. De har rätt. Ja, man ska inte spotta på den här bjuden. Nej, precis som den där berusade. Det spottar inte på skrotågen. Spottning på bjuden. Ja, men på de här. Ja, på skrotågen. Eftersom på skrotågen då är det okej. Ja. Inte på här. Alltså jag ser jättemånga som spottar inne på tågen. Det är en vardag i SL. Man ser typ någon som spyr inne på tågen. Men bara Erik. Någon litet fyraåring som gör det.
Tomodropsten. Kör för dörrarna. Dörrarna stängs. Jag har det ljudinspelat. Jag gillar verkligen när sjungande föraren på skrothuven. Nej, han. Det är med måste du också respektera. Det är den här rösten i bilden. Ta på de här. Ja, men det är jag har aldrig rökt. Rökte på C6. Men det var länge sedan. Det var lite tidigare. Inte så länge sedan. Oj, det är två titlar. På skrotågen så sitter jag och bara fastnar lite. Jag gjorde så i Vallentuna en gång. Finns det poliser i Vallentuna? Det var en flera stycken som pratade med en annan. De kollade inte när jag pekade i alla fall. Vi byter tillbaka till Benetton. Ja, det kan vi göra. Erik. Alltså kom. Va? Så vi är polisen för det. Hur ser de ut? För att inte kanske att jag har inte. Vet du vilken dålig reklam på den? Lite. Det ser så fint ut. Ja, det är en. Då är vi på benet. Ja, men vad i helvete. Tack. Tack. Erik, varför sätter du inte på dig några handskar? Jag är ju sugen på att gått i centralen igen. Det är ditt fel att du får. Hittar lite fler. Kolla lite fler. Jag har ju fått en hemma. Var det sol eller? Ja, det var sol. Jag behöver inte den. Men Erik. Som en klassisk musik på väg. Ja, okej. Och sluta irritera honom då, är det ett jävla utrop. Men det är du som gör det. Ja, men nej, men nej. Va? Det var länge sedan, och sen så... Nu han inte alls, jag tänkte nu ska jag sluta irritera honom. Men han liksom... Ta det lugnt, det är bara, de behöver lite mer tid. Mm, jag ska bara gå runt och filma lite. Round tour. Är det de enda bra filmen på den här? Nej, sluta, sluta. Nej, men jag sa till Erik. Han får inte dra i den där. Nu ska jag bara filma lite här. Jag kommer stänga fönstret. Ja, den ska vara stängd. Hoppa in, det kan kosta över och ge. Exakt. Utan att köra. När åker den? Ja, man brukar bara... Här måste det vara någon sån här klocka eller något alarm. Ja. Ni är under 9 spänn ska de ha för det här snart.
Men varför de här SL-korten kommer bli så mycket dyrare då? Mm. Vet ni det? Jo, nej, planska. Politikerna har slarvat. De har tagit bort tågvärdena. När kör den här? Jag kör med tjejerna biljett. Nej, jag har ingen. Nej, fan. Det är olagligt. Mm. Erik sabbar lukten. Rulla på tisdagarna tyvärr, eller bara på sommaren kommer de det. Alltså de kommer rulla liksom varje dag, men förutom måndag bara.